Shit motherfucker, shit, fuck yeah motherfucker. This is New Blood TV and we don't give a fuck. Fuck yeah, fuck shit motherfucker. We represent the wax and stay dirt. Bitches. Society, baby. The police wanna relocate me. They runnin' with Gunner, but they can't fade me. They wanted to come up, but they ain't crazy. I ride one in the car. Six trays, Chevrolet rollin' without no top. Got them hydraulics, is dumpin' it, making it dry. California to Virginia, Timmy making it hot. Taking long rides in a G4 plane. X-Men to the stage, got them going insane. Yeah. Victor. Vad händer? Vad fan ser det ut som? Vi är i Fridafors. Och kommer ni ihåg förra avsnittet, första avsnittet, då satt vi fast typ samma ställe. Det var också bensinstopp, nu är vi med bensinstopp. Och vi ska vara där om 20 minuter på banan och vi har typ 2 mil kvar. Så vi får försöka vinka lite. Vi har klockan 7 på morgonen och sen 10 på morgonen. Mycket bensin var det då? Det här är så vi kommer till macken 500 meter längre fram. Det är ingen bensinmätare på det där. Nu vet du, byter vi strategi här. Han är taggad när det slutar. Det är ju det. Visste man inte vad fan håller på med det här? Vad är det här? Va? Hur skön! Hur skön du! Old school, pit gang in the flow. Get back in peace to let you know on the west coast. The gold state belongs to the right later. So, hater, see you later. Try to be down, but you never be down. Still, I'm a rallying later. Cause my shit never sink, you know we loads of pics. So what the fuck did you think? I'ma cash these checks while I fill my drink. Big green on the set, it's the cop now bed. Crown down on my neck, I put a bitch in check. It's the pinpoint, that I always come correct. Homie don't step, it's against the rules. We got clothes and clothes, we got cheese and peas. So the heck you fool, I'ma keep my cool. You know from the kings, breaking out of school. So I'ma waste my drinking like the sticks. Cause you know you like that. It's that playboy shit with the west coast rap. Yeah, the front to the back, all the place give me that. The flows of pit with my cheeseballs, man. Det var det där. En jävla brev. Fucking New Blood. Yeah, that's right, motherfucker.
Hulten, Robert Persson. Nu har vi Robert Persson att heta före Johan Torssell. Och nummer tre, den trean i loppet är Viktor Fogler från SM på Motala. Så det är nummer två nu. Motherfucker! Känns det då? Första heatet. Trött. För mycket raka. Ja. Kopplingen funkar. Måste knulla mig. Ja. Vart ska ni då? Stockholm, vi är i Hallsberg. Vad fan ska ni göra i Stockholm? Åka till morsas mättarsfest. Hoppa lite. Fixa lite. Jag har varit kört SM. Hur gick det då? Hur fan gick det? Det går riktigt. Ah, vi tar han där. Om vi summerar tävlingen då, så gick det jävligt bra. Ja. Det duger. Det duger. Har du sett någon som sitter där? Han är ashet. Va? Sitter där. Det var hon där. Ja. Det var jobbigt. Det var så jävla rätt jag hade då. Är vi framme snart?